Den här kortfilmen kommer handla om August Strindberg, hans inflytande på modernismen, men även modernismen den själv. Introduktion om August Strindberg. Johan August Strindberg levde mellan 1849 till 1912 i Stockholm. Han var en svensk författare, dramatiker och bildkonstnär. Han räknas som en av Sveriges mest betydelsefulla författare. Internationellt är han främst känd som dramatiker. Under fyra decennier var Strindberg en mycket framstående, berömd och inflytelserik person i det litterära Sverige. Han var omdiskuterad och inte sällan involverad i personkonflikter. Bland hans verk finns ett flertal romaner, noveller och dramer som räknas som klassiker inom svensk litteratur. Allmänt betraktades han som en innovatör och banbrytare av det svenska språket. Strindberg tillhörde kretsen kring de så kallade 80-talisterna och var delvis engagerad i frågorna för den framväxande arbetsrörelsen. Han ägnade sig också åt perioder åt självständig, egensinnig forskning inom naturvetenskap och spiritism. Biografi. Strindbergs unga år. Johan August Strindberg föddes på Riddarholmen i Stockholm den 22 januari 1849. Strindberg var det tredje barnet av åtta i sin faders första familjeäktenskap. År 1851 flyttade familjen till Klara kvarteren och 1856 till Norrtullsgatan. Som barn var Strindberg lugn och tystlåten. Fadern var sträng och Strindberg växte upp i ett hem som präglades av disciplin, gudfruktighet och kulturellt intresse. Under barndomen ägnade han sig åt läsning, naturvetenskapliga studier och blomsterodling. År 1856 började han på Klara skolan. Natten mellan den 19 och 20 mars 1862 avled modern och Strindberg skrev ett brev om det till sin bror Oscar den 22 mars. Strindberg hade ett dåligt förhållande till sin fader, vilket försämrades ytterligare efter moderns död. Året efter gifte fadern om sig med den 30 år yngre Emilia Charlotta Pettersson som var familjens 22-åriga hushållerska och som Strindberg kom att avsky. Strindberg tog studentexamen vid privatläroverket Stockholms Lyceum 1867. Efter avslutad skolgång började han på Uppsala universitet men slutade efter bara en halv termin eftersom han vantrivdes och hade ont om pengar. Därefter försörjde han sig en tid som folkskollärare och därefter informator samtidigt som han studerade till läkare. Han försökte sig därefter på att bli skådespelare och blev statist vid Dramatiska teatern, men det bestämde sig 1870 för att återvända till Uppsala. Det var under studietiden där som Strindberg påbörjade sitt författarskap. Genombrott och start. En akademisk karriär förhindrades genom Strindbergs förmåga att alltid säga emot och ifrågasätta sina lärare. Han hoppade av studierna utan att ta examen. Hans författartalang som 22-åring ansågs vara lovande och uppmärksammades av kung Karl den 15, som då gav honom ett stipendium för framtida universitetsstudier. I novellsamlingen Fjärdingen och Svartbäcken beskriver han sina minnen från Uppsala hånfullt och pessimistiskt. Efter två år tvingade dock Strindbergs ekonomiska situation honom att avbryta studierna och återvända till huvudstaden, vilket gjorde fadern mycket missnöjd. Han började skriva konstkritik i åskilda tidningar och han översatte en samling engelska barnramsor, där bland annat Bäbä vita lamm ingick. År 1874 arbetade han som journalist vid Dagens Nyheter och samma år fick han anställning som assistent vid Kungliga biblioteket. Han specialiserade sig på det kinesiska språket och fick anseende som sinolog. I biblioteket skaffade han sig också goda kunskaper i kulturhistoria och litteratur. Fadern hade bestämt sig för att favoritsonen Oscar skulle ärva hela firman och efter ett bråk 1876 träffade Strindberg aldrig mer sin far. Trots perioder av motgångar och improduktivitet var Strindberg en mycket produktiv och banbrytande man inom flera genrer. Detta banbrytande och stilbildande ser man just i många av Strindbergs verk, till exempel som i framtidsromanen Röda rummet, pjäsen Fritänkaren,
romanen Svarta fanor eller diktsamlingarna Esplanadsystemet och För tankens frihet. Dessa verk hade ett stort inflytande på modernismen som just handlade om att banbryta, nyskapa och till viss del att förkasta traditionen. Mer ingående var modernismen en kulturell rörelse inom västerländsk kultur. Den kom på det sena 1800-talet och tidiga 1900-talet. Modernismen var främst synlig inom konst, arkitektur, musik och litteratur. Modernismen kan beskrivas som ett experimenterande av den mänskliga upplevelsen och avvikelse från samhällets normer.